som gruppmanen. Paulinho med ett sånt här ypperligt läge igen och titta! Och titta! Paulo de Oliveira kallar Paulinho, knoppar in 2-1. Och det är två helt unika nummer med uppvisning i bolltillslag som har vänt den här matchen till Häckens fördel. Titta igen. Det är fotbollskonst. När han nästan stillastående knoppar in den förbi Långe, gänglige Stojan Lukic. En fantastisk precision. Nu har han gjort sitt femte mål den här säsongen. Sitt 8:e uppträdande, 8:e match i Häcken.